barn här? Ja. Ja. God jul på er. God jul. Hej. Vad heter du? Anna. Du ska få ett paket från mig. Varsågod. Hej, hej Josefin. Hej. Varsågod. Hej, hej Cecilia. Få det här från mig. Du vill ha något speciellt. Jag vill ha Jens. Wow. Två stycken. Tack, Tomten. Varsågod. Hej, hej, god dag. Varsågod. Hej, Linda. Hej, Tomten. Varsågod. Tack så mycket. Allihopa. God jul på er allihopa. God jul. Ho, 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 ho.